Hej och... inget som vi brukar kalla det, som handlar om skolans digitalisering. Eller snarare, vad lär sig egentligen eleverna när vi digitaliserar skolan? Och min tanke har varit när jag har gjort det här spåret, eftersom jag är ansvarig och heter Kristina Alexandersson, det har varit att jag vill få syn på vad är det för någonting som vi lägger in i digitaliseringen av skolan och vad är det för kunskaper vi kan se i det här tidiga stadiet att vi pratar om, kan vi se utifrån andra erfarenheter. De finska då har jag valt idag att titta på och fundera på vad lär sig barnen där? Kan man ha med någon enkel analys av det? Sen kommer vi att titta på erfarenheter utanför skolan. Där man har jobbat med programmering, framförallt programmering i kodstugor som Kodcentrum arrangerat och även som civilsamhället eller andra ideella organisationer gör. Förmiddagen kommer att avslutas med en panel där jag har minnesexperten Ed Cook här för att vara med i en panel där vi ska just diskutera den frågan som jag tror finns på allas läppar, nämligen digital kompetens. Är det överhuvudtaget något som barnen behöver lära sig i skolan? Och jag har tänkt mig att vi ska avsluta förmiddagen med en sån paneldiskussion. Sen kommer eftermiddagen att handla om den andra delen av det som skolan har tagit sig an som digital kompetens. Nämligen källkritik och kritiskt tänkande. Jag kommer att inleda eftermiddagen med att presentera vår senaste rapport. Skolbarnen och internet. Där vi får barnens bild av hur deras internetvardag ser ut. Vad de säger sig lära i skolan och inte lära. Och sen kommer vi att prata om kritiskt tänkande, agens, ägande och makt med Lisa Molin. Och sen har vi tre stycken studier på elevers kunskaper i källkritik. Jag tänkte inleda förmiddagen med att samla ihop oss. Så vi alla är överens om vad det är för någonting vi pratar om. Vad är det egentligen vi tänker oss att eleverna ska lära sig när vi pratar om skolans digitalisering? Vi säger skolan ska digitaliseras, men vad innebär det egentligen? Och då har jag tagit mitt stöd i det som kanske är det officiella dokument som kommer från högsta ort, nämligen regeringens strategi för skolans digitalisering, där man säger att det svenska skolväsendet ska vara ledande i att använda digitaliseringens möjligheter för att på bästa sätt uppnå en hög digital kompetens hos barn och elever och för att främja kunskapsutvecklingen och likvärdigheten. Målet med skolans digitalisering är alltså att använda digitaliseringens möjligheter. Inte att se dess utmaningar utan faktiskt förbereda barnen för att ett kommande arbetsliv där de ska kunna jobba i en digital vardag och använda digitaliseringens möjligheter. Och vi ska i skolan, eller ni ska i skolan, eller skolan ska se till så att eleverna uppnår digital kompetens. I det här dokumentet så definieras också begreppet digital kompetens. För jag tänker att det som är viktigt det är att vi är överens om vad är det då barnen ska få med sig i form av att de ska kunna utnyttja digitaliseringens möjligheter. Ja. Då säger regeringens strategi för skolväsendet att skolväsendet ska bidra till att barn och elever utvecklar förståelse för hur digitaliseringen påverkar individen och samhällets utveckling.
Vidare säger de att alla barn och elever ska ges möjlighet att utveckla sin förmåga att använda digital teknik. De säger inte appar, tjänster och program, men det säger skolan. De säger också att barn och elever ska ges möjlighet att utveckla ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt till digital teknik. De ska kunna finna, analysera, kritiskt värdera, skapa information i olika medier och kontexter. Det som skolan pratar om som källkritik, sökkritik, informationssökning. En annan aspekt, säger regeringens strategi, är att förstå hur digital teknik kan användas och få tekniska kunskaper att själv kunna skapa verktyg och lösningar med hjälp av den digitala tekniken. Det som vi i skolan pratar om som programmering, eller jag säger alltid vi, jag jobbar ju inte ens i skolan, men jag tänker alltid att jag är en del av skolan, eftersom skolan är den viktigaste institutionen vi har i vårt samhälle. Vi på Internetstiftelsen, vi tänkte, vi kan det här med digital kompetens. Inte bara för att vi älskar internet och ser digitaliseringens möjligheter, eller ser internet som en möjliggörare för digitaliseringen. Vi bestämde oss för att göra en tjänst för skolan, för att stödja skolan och lärarnas arbete med att utveckla elevernas digitala kompetens. Det materialet presenterade vi på en tjänst som vi introducerade faktiskt här för precis ett år sedan, som heter Digitala lektioner. De lektionerna handlar bara om att stärka elevers digitala kompetens. Nu har ett år gått. I ett år har vi haft den här tjänsten. Och helt plötsligt så kan vi säga, jag kan inte säga att hela skolan använder. Naturligtvis använder inte alla i skolan vår tjänst. Så bra är den inte. Man kan ju önska, man kan ju drömma, men så är det inte. Men jag kan ändå säga att de som har hittat den här tjänsten, jag kan säga någonting om vad de tycks använda och fördjupa digital kompetens hos eleverna. Jag har nämligen gjort så att jag tagit fram de lektioner som används allra mest. Och så har jag gjort den fula tolkningen av det, att så här kanske det ser ut just nu med vad digital kompetens är. De lektioner som är mest populära, jag tror inte att de är 10 antalet på den här listan, de är bara 6. Men våra mest populära lektioner, de handlar om följande. Det första är en introduktion i källkritik. Den andra handlar om grunderna i programmering. Den tredje är en introduktion till Scratch som är programmeringsspråk. Den fjärde handlar om källtillit. Den femte om dansprogrammering. Och den sjätte handlar om vad som är en algoritm. Och den tror vi egentligen inte man kommer in på våran sajt för att man vill göra lektioner om algoritmer. Utan för att man undrar, vad är det där som alla pratar om som algoritmer? Och så skriver man in det i Google sökruta och så hittar man digitala lektioner. Så den tror vi är pimpad. Det som slår mig när jag tittar på det här, det är att skolväsendet ska bidra till att barn och elever utvecklar en förståelse för hur digitaliseringen påverkar individ och samhälle. Var någonstans är de lektionerna? Då tänker ni har inga sådana lektioner. Jo, men vi har massor. Det är liksom det vi bärs utav. Vår kärlek till internet. Att ni ska förstå vad internet är och hur det har varit en katalysator för förändringen som vi befinner oss mitt i. Man kanske kan säga, vad innebär det? Ja, som vi har tolkat det så handlar det om att förstå dels vad internet är, men också förstå hur den digitala tekniken påverkar oss i vårt sätt att leva och vara. Och jag tänker att när man en gång i framtiden ska skriva historien om vår samtid så kommer man intervjua oss och säga, ja men du som växte upp utan internet, hur var det? Och då kommer jag få berätta att jag ringde i telefonen och frågade ifall jag fick komma över och leka. Eller till och med ibland gick och knackade på och frågade, hej Lena, är du hemma? Vill du leka med mig?
Och då kommer de att säga, jaha, så var det innan de hade internet. Nu skickar vi bara en chatt. Eller, vi behöver inte ens träffas, vi kan umgås ändå. Det tänker jag att det måste också skolan förmedla till generationer som kommer. Det vill säga de som går i skolan nu. Och då tänker ni, nej men, eller jag brukar fråga lärare. Lärare frågar jag så här, men varför undervisar ni inte i det här? Och då säger de, ja men det ingår inte i våra ämnen. Och då säger jag, men det gör det ju visst det. Och så tänkte jag att jag måste ändå ställa den frågan till er också. I vilket ämne ingår just den här kunskapen? Och det är väldigt tydligt om man läser läroplanen att i både samhällskunskap och i teknik så finns det tydliga skrivningar som handlar om att man ska belysa möjligheterna och riskerna med internet och digital kommunikation, står det i samhällskunskap. I teknik står det att man ska förstå tekniska system såsom internet. Sen finns det en skrivning till som inte finns bland mina topplista, bland mina 6 populäraste lektioner, inte ens bland mina 10, inte ens bland mina 20 mest viktiga lektioner används inte de här. Och en förklaring skulle ju kunna vara att det finns så mycket annat bra, andra bra resurser som handlar om att man lär eleverna ett ansvarsfullt förhållningssätt till digital teknik. Det ingår i den digitala kompetensen. Här handlar det om frågor som rör säkerhet. Det handlar om hur och vad vi får göra. Vad rätten eller vad lagen säger. Det handlar om etikett. Det handlar om att vara människa. Och vad innebär det? Och då tänker ni, i vilka ämnen ingår det då? Det finns inga sådana ämnen i skolan. Det kanske är den där första delen av läroplanen som handlar om värdegrundsarbete. Den behöver man inte betygsätta, så den behöver man kanske inte heller lägga så mycket tid på. Men jag har lusläst denna läroplan och jag kommer fram till att både i samhällskunskap, teknik, svenska, för all del religionskunskap, så ingår frågor som handlar om de mjuka värdena. Och de ska också bedömas, genomföras och göras. Och det är en del av den digitala kompetens som vi har en skyldighet att skicka med nästa generation. För målet med regeringens strategi för digitaliseringen av skolan, det handlar om att man ska utveckla digital kompetens för alla i skolväsendet. Och jag vill att ni under den här dagen tar med det. Att digital kompetens är mer än programmering och källkritik. Det är mer än att bara använda appar och program och skapa med hjälp av digitala resurser. Digitalisering och digital kompetens innebär också att förstå hur tekniken påverkar oss och samhället. Det handlar om att kunna ha en säker och medveten användning av tekniken. De frågorna kommer jag inte, eller vi, inte att lyftas i någon högre utsträckning idag. Men det är viktigt. Och jag tänker att redan nästa år ska mitt fokus på digital kompetens handla om just de frågorna. Och därmed vill jag säga att jag har inlett den här dagen med att säga vad vi inte kommer att jobba med eller vad vi inte kommer att prata med. Och så har jag bjudit in min fantastiska kollega Måns Jonasson som har tagit fram ett material för oss kring hur man kan jobba med programmering i grundskolans senare del. Och anledningen till att jag har valt att låta Måns presentera sina tankar och sin idé kring hur man kan jobba med programmering, det är för att jag tänker att han har satt lärandet i fokus. Han har satt målet i fokus. Inte medlet. Han har inte tänkt programmering är det de ska bli programmerare. Så har inte Måns tänkt. Måns har tänkt de ska lära sig matematik. De ska förstå teknik. Men han ska få berätta alldeles själv. Varsågod, scenen är din.